hjälpa dig att logga igen. Jag är fortfarande hos min familj fortfarande. Jag har precis duschat faktiskt. Ja, det är därför jag ska borsta mitt hår faktiskt. Jag har inte gjort det. Jag håller på att leta efter andra hårborsten, men jag hittar inte den. Den här kan jag ha haft många år faktiskt. Jättemånga år. Jag kanske var typ 11 år gammal typ. Jo, det var det faktiskt. Fast faktiskt, jag var 28. Jag har haft den här i 15 år kan jag säga. Jag har bara haft den här i 15 år. Eller ja. Faktiskt. Jag lärde mig åka slalom första gången. Jag var 10 år gammal. Det är verkligen ungt, verkligen, att börja med att jag gör det, men jag var tvungen att göra det ändå. Jag tappade fram mitt hår. Alltså, jag pratade om det förut, precis, alltså nyss, eller precis nu, när jag var här inne. Jag glömde att jag hade mitt diagram här inne förut, men inte längre. Det har inte jag, men då hade jag det när jag var liten. Jag hade en dörr till och med till köket när jag var liten. Det är typ ett hit till mitt vlogg till mig egentligen. Att jag hade det förut, men inte längre. Det är verkligen stor skillnad mellan då och nu faktiskt. Vad ska jag erkänna faktiskt? Det är jag säger. För jag är 26 nu. Jag var lite var jag olika åldrar. Men nu är jag 26. Men som jag sa precis såhär. Tiden är det som jag sa precis. Så jag tänker bara nu. Vi i familjen hade en dörr till här, vi hade en dörr till köket förut när vi var liten. Missade den här vloggen. Det var samma för det hade vi också här hemma förut. Men det är nu längre, men då hade vi det. När jag var liten hade vi det. Vi hade en grind till och med ute till och med. Vid bilen faktiskt. Eller ja, när jag var till bilen så väl. Jag hade en vit grind då faktiskt. Här hade ni. Ja, hade vi. Faktiskt. Som du ser så är jag inne i mitt gamla lekrum faktiskt. Men nu menar jag såklart mina föräldrars rum. Så om ni undrar vad jag är alls för konstig miljö. Men jag är alltså i mina föräldrars rum. Som har varit mitt lekrum. Faktiskt. Jag ska hem till mig snart. Inte är men det är ganska långt kvar fortfarande. Men några timmar. Så ska jag hem till mig först. För att sen ska jag åka iväg sen till ett ställe. Faktiskt. Med mitt boende, för att säga det, men jag ska vara iväg idag till Hisingen idag nämligen. Faktiskt. Det är lite udda, men jag brukar aldrig åka dit. Det är lite udda faktiskt, det är vad jag säger. För jag tror att jag varit där tidigare, jag tror det. Jag är inte säker, men jag för mig att jag varit där en gång tidigare när jag var kanske mindre. Tror jag, med morfar. Tror jag var. Jag är inte säker, men jag är lite osäker, men jag tror att det var så att jag varit där tidigare år. När jag var jätteliten. Jag minns inte riktigt, jag kommer inte ihåg exakt just nu, men det kan hända att jag varit där. Men jag ska ha lite idag i alla fall med några av mina personaler. Faktiskt. Faktiskt. Och sist jag gjorde en sån här vlogg här inne för ett tag sedan nu, men då gjorde jag vloggen därifrån på min pappas sida. Men nu är jag på min mammas sida. Faktiskt. Och jag brukar ju vlogga här inne någon gång ibland, sällan, men idag gör jag det. Det är från tåget också. Men alltså. Men det var säger då att jag faktiskt. Men det var sant, vi hade det då jag var mindre. Då hade vi en dörr här inne. Eller här inne säger jag. Jag menar köket menar jag väl. Ni vet ju att jag är trött. Ni vet ju redan. Ni såg trött jag var förut, men. Jag är lite trött, inte så mycket. Jag har precis duschat. Jag är piggare nu. Men igår då var det verkligen inte roligt väder alls. Det var ju regn och väder verkligen. Igår. Det var verkligen pissväder. Men det var så faktiskt. Det var ett oväder verkligen igår. Eller det var regn och väder kan jag säga. Det brukar vara så när det regnar att mitt huvud trycker neråt. Att det trycks i mitt huvud. Det trycker ju huvudet. Då får man ont i huvudet. Man får ont i huvudet. Det får man ju. Men det tryckte så mycket så jag fick ont i huvudet. Jag kunde inte göra någonting. Jag kunde inte prata med Tinder nästan. Men jag gjorde ändå det. Även om jag inte orkade det. Men jag gjorde ändå det. Jag visste inte vad jag hette ens en gång. Det känns som att jag är på BB fortfarande. Det är så jag.
var väldigt trött, jag tänker, så kan jag säga. Jag drack nog någon kaffe igår ens en gång. Det har jag inte gjort, inte förrän på middagen. För att vi hade lite fint besök igår dem igen. Faktiskt, vi försökte grilla oss igår dem igen. Igen, faktiskt. För att vi grillade hos mig i fredags. Då var det jättefint väder, soligt verkligen. Och väldigt varmt. Då var jag väldigt dum i huvudet, så att säga. Men nej, utan det var för att jag tog med min regnjacka ifall hon skulle börja regna. Men du vet inte det. Jag tror först att det skulle regna då i fredags. Men det var alltså så. Så det var jättevarmt. Jag åkte med handväska som vanligt. Äntligen. Efter torpresan. För jag är ju nyligen hemma därifrån. Faktiskt, det var inte så länge sedan jag kom hem egentligen. Det var ju, nu var det egentligen. Det var inte idag i alla fall, utan det var väl i förra veckan, va? Vilken Ja. när var det vi kom hem ifrån? Vilken vecka var det vi kom hem ifrån Torp? Förra söndagen, en vecka sedan. Som var i veckan, eller? Va? Var det nu söndags? Ja. Okej. Då är det nu söndags som var i förra veckan. Kom vi hem faktiskt. Det var inte så länge sedan, egentligen inte. Det var en vecka sedan faktiskt. Faktiskt, så det var väldigt kul då med faktiskt. Men det regnade en dag, men annars var det fint väder annars. Nästa vlogg är ju som det ändå faktiskt, att vi firar midsommar där uppe. Vi gör ju det varje år, men jag tänkte ändå göra en vlogg om det faktiskt. Att vi gör det faktiskt. Varje år faktiskt. Vi i familjen firar midsommar uppe på Torp. Så här. Eller. Ja. Det tror jag är om det jag kom på nu. Jag måste tänka vad nu. Jag tänker nu bara. Alltså, vi i familjen brukar alltid fira midsommar uppe i Torpkonferensen. I Kumla, missa den där vloggen. Det var så för det brukar vi alltid göra. Eller Göteborg, egentligen. Så kan jag säga egentligen. En gång till. Vi i familjen brukar alltid fira midsommar uppe i Göteborg. Som ligger i Kumla. Missa den där vloggen. Det var så för det brukar vi. Eller ja. Jag sa fel. Det är inte alls en liten vlogg. Ska få nu. Utan det är en annan vlogg för det jag ska göra. Men det var sant, för det gör vi alltid faktiskt. Vi gör ju det. Men det var väldigt kul faktiskt i Torp. Faktiskt. Även om jag var väldigt trött. För jag har gått väldigt mycket. Jag har ju gått flera promenader. Fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka heter den. Faktiskt. Och sen faktiskt, jag har ju varit mycket faktiskt. En hel del. Och sen har vi också, jag har åkt med mamma. In till Kumla. Faktiskt, alltså inne i staden Kumla, för vi åkte och handlade varannat. Vi alltid gör det när vi är där. Vi är med och dansar runt midsommarstången varje år. Och det är såhär, åh gud vad det är. Såhär, så, då gör vi inte det. Men annars gör vi det, om det är lag och varme. Man svettas ihjäl sig som jag gjorde sist. Men jag blev ändå svettig ändå faktiskt. För jag såg dansen runt mig själv. Faktiskt. Men. Så det. Och sen försökte vi köra glass som vanligt. Jag brukar göra där. Jag köpte lite godis här uppe till och med. Jag på lördagen. Vi käkar ju midsommarmat. Faktiskt. Och det är ju nästan samma sak som julafton, så typ nästan. Ja, faktiskt. Vi äter ju samma mat, fast på annorlunda sätt. Egentligen. Vi äter ju det vanliga, men lite till lite saker faktiskt på midsommar. Men sen så går ju såklart till mycket på gudstjänster såklart, för det är ju det vi gör när vi är där egentligen. Så jag käkar mat, tar ju när man är där. Är jag vloggrum igen? Faktiskt, vi käkar det finns tacos, det finns hamburgare, korv bland annat, korv med bröd alltså.
falafel tarik, kebab tarik till och med. Det är lite olika faktiskt. Men jag äter alltid tacos. För det är min favoritmat, det är det ena och det andra är min paradrätt faktiskt. Och det är sushi med faktiskt, för det älskar jag väldigt mycket. För att sushi är en av de maten som jag bara älskar faktiskt. För det finns ju en sån här i det rum i Kado faktiskt. Och där kan man käka sushi faktiskt. Jag har gjort det flera gånger, men det var länge sedan nu. Jag har gjort det på jättelänge nu. Så att jag får passa på att göra det snart. Jag kanske gör det någon dag under veckan. Med lovar inget. Du kan göra inte det, jag har vloggen. Nej, det gör jag inte, men jag hämtar grejerna. Okej. Okay. Så avslutar du. Jag ska göra det. Ja. Ursäkta, det var min pappa bara. Han sa att jag fick minst mina tånaglar. För vi måste göra det varje söndag. Jag kom på en annan sak nu, jag har glömt. Jag gör det nästa vecka. Ja, jag kan inte det jag kom på nu. Jag kanske gör det på fredag i så fall. Väga mig, för jag glömde göra det idag. Jag får göra det på fredag nästa vecka. För jag åker iväg nu på lördagen faktiskt, som kommer. För att jag ska nämligen till Österrike nämligen. Faktiskt. Fast faktiskt, vi ska göra det. Vi ska göra det. I förra året, när vi gjorde sån här vlogg om grekkväll. Då var jag hos Kitty då, om du vill se. Men jag bara säger det till er om det. Hej. Hej. Det var min mamma bara. Vill du säga hej till vloggen? Hej vloggen. Det är min mamma. Alltså hon har fast namnsdag på julafton förresten. Det är det som faktiskt ändå faktiskt. På tal om det. Titta nu. Victorias mamma har namnsdag på julafton. Missade inte den vloggen. För det är väldigt sant faktiskt. Hon har också det. För att vi får lägga med. Men alltså det var samma faktiskt. Men i nästa vlogg som jag sa precis där, att det är om julvlogg mitt i sommaren. Men jag måste ändå göra det för min mamma har ju namnsdag på själva julafton. Det är därför egentligen, så jag kan göra vlogg om det till och med. Så jag missade den vloggen. Men lite mer vlogg kommer det faktiskt, självklart. Om det är mer om mig kommer det självklart. Men det kommer också göra en del vloggar med Victor som vanligt. Alltså min bror Victor Olsson. Och även med Kitty såklart. Och sen blir det också en del med vloggar med Jonna såklart. Men också med Tindra. Så missa inte det. Hon kommer aktiv faktiskt på kanalen snart också ändå. Så att jag pratar med henne och vi har fått tillbaka vår vänskap igen. Alltså vår starka, djupa vänskapsrelation igen. Äntligen. Faktiskt, så glöm inte på det i alla fall. Nu ska jag säga då till henne för att pappa ska på mig med mina tånagel. Inte den här, utan den här. Jag kan visa. Den här. Faktiskt. Den här tånageln ska jag ha på mig. Faktiskt. Ja, nu är den här. Jag har en av mina veckosockor på mig. Sen. Så det är därför jag säger då till henne nu. Men om du ser mer om mig kommer ännu mer faktiskt. Så glöm inte prenumerera nu. Glöm inte det nu. Från mig och min familj önskar vi er en härlig sommar. Även om det regnar ute idag också. Men glöm inte prenumerera i alla fall. Men nästa vlogg är en julvlogg. Faktiskt att min mamma har namnsdag på själva julafton. Missa inte den vloggen. Det var sant, hon har också det. Så missa inte den julvloggen. Så får vi se om ni har en dag som ser en vlogg. Från mig och min familj önskar vi er en härlig sommar. Vi ses. Så att vi ses igen.